Jag ska beräkna 1 delat med 0,2. Och Här vill jag jättegärna få bort det här decimalkommat. här. Och Om jag tar och multiplicerar med 5 här. 0,2 gånger 5 så får jag 1. Och Om jag multiplicerar där med 5 så ändrar jag inte värdet. Så Multiplicerar jag både täljare och nämnare med samma sak så ändras inte värdet på den här divisionen. Så 1 multiplicerat med 5, det är 5. 0,2 gånger 5, det är 1. Så 5 delat med 1, det är 5.